Jo, ni har nu hört fem olika synpunkter på hur man kunde tänka om. Från det att det finns en massa heliga kor som borde avlivas i marknadsföringen, till att erfarenhet kanske egentligen inte är bara bra, utan också skapar förlegade modeller och förlegade tankesätt för hur man skulle förstå och förverkliga marknadsföring. Till frågan om försäljning och hur säljare och köpare borde samarbeta bättre. Till frågan om hur man egentligen skapar varumärke eller brand. Att det är kunden som bygger brand, om någon bygger brand, och inte marknadsförare. Och att marknadsförarens roll är att försöka förstå kunden så gott som möjligt för att skapa förutsättningarna för att ett önskat varumärke uppkommer. Att ett imagearv som kunden har från sina tidigare erfarenheter är av stor betydelse här när kunden bygger varumärke, bygger brand. Och att det här imagearvet kan gå tillbaka väldigt långt i tiden. Och vi har också hört om det att det gäller att förstå kunden tillräckligt väl. Att det som man ser som företag och som marknadsförare av kundens vardag är inte allt. Vi kanske missar sådant som är ännu viktigare för hur kunden ska uppleva att våra varor eller tjänster hjälper till att skapa värde i kundens process. Att vi missar sånt som är viktigt för att vi inte ser det. Vilket betyder att vi måste göra exempel undersökningar på ett helt nytt annorlunda sätt. Komma närmare kunden, kundens vardag, kundens processer. Om du är intresserad så kan du höra mer om allt det här i en video om ett seminarium som vi höll om att tänka om i marknadsföring.